Så där, nu är vi igång. Då är vi igång med inspelningen och då är tid klockan halv, så det är dags att officiellt starta SSMV den 3 juni 2014. Ett webbinarium som ingår i en serie som har pågått i snart 5 år. I december så firar vi 5-årsjubileum och då blir det någon stort kalas på något sätt. Någon jubileumsföreställning. Men idag ska vi inte tala om hösten och sådana tråkigheter utan om sommaren och friluftsliv ute. Och till vår hjälp har vi Anders Rosenqvist, en geocachare av rang. Som ska hjälpa oss att reda ut det här med, går det att vara friluftsig med hjälp av digitala medel? Välkommen Anders. Tack så mycket. Jag tackar för det. Det är spännande att vara här. Jag hoppas att jag kan dela med mig lite av det digitala friluftslivet som är verklighet för mig. Har varit i många år. Det är spännande. Man talar ju ofta om friluftsliv som, eller dataspel och digitala lekar som någonting som passiviserar och håller oss ifrån utelivet. Och gör oss mindre rörliga. Men här kanske vi har någonting då som har precis motsatt effekt. Ja, det tycker jag väl. Det är många människor jag träffar ute i skog och mark som för några år sedan aldrig har haft en tanke på att gå ut i skogen. Alltså, mycket ungdomar som är ute, som har gått ifrån spelvärlden till det riktiga, så att säga. Ja, det är jättespännande. En ny tråd. Men som ändå Friluftsfrämjandet och andra friluftsorganisationer verkar vara medvetna om. För jag blev faktiskt tipsad om dig genom att först ringa Friluftsfrämjandet. Så att, ja, det är en spännande utveckling får man väl ändå säga. Det är inte så mycket att orda mer om det, utan jag tycker att vi kastar oss rakt in i din presentation och så får vi tid över att prata om det här efteråt. Innan vi gör det förresten, så ska vi kolla, hörs jag bra och hörs Anders bra? Eller volymerna bra? För annars ska vi ställa in det innan vi startar. Det kan ni svara om i chatten. Anders är Det lite låter dåligt. låg. Ja. Då kan du gå in på, kommer du ihåg att vi ställde in ljudet igår? Alltså den här pilen bredvid mikrofonen. Det kanske jag aldrig gjorde igår. Pilen bredvid mikrofonen, ikonen. Och så viker du ner den och så står det adjust microphone volume. Och så tittar du på den där mätaren där, att när du pratar så ska den inte gå alldeles i toppen, men den ska hålla sig på den övre halvan i alla fall. Och då hörs inte han när hackar det mycket. Jag tror tyvärr så att hackar det mycket kan det handla om din uppkoppling. Är det många som upplever att det hackar mycket? Nej, precis. Det är lite grann hur ni sitter uppkopplade. Sitter du med wifi kan det vara värt att flytta sig lite granna. Har du möjlighet att sitta med tråd i väggen så är det kanske att föredra. Jag har höjt Så, nu ska vi volymen se. lite. Säg Är det någonting Anders bättre? får vi se om vi är nöjda. Jag har höjt volymen. Låter det bättre nu? Okej, säger Lina. Ja, det verkar så. Bra, men då tycker jag att vi sätter igång. Om alla i övrigt är nöjda. Så, då ska vi gå till din presentation här. Ja, men vad bra. Där ligger den. Så. Och du vet om du vill fälla bort det här på högersidan så kan du göra det. Men du kan ha den synlig om du vill. Men Jag då håller mig så, till så här. Anders. Ja, för mig är det ett nytt verktyg att sitta online så här, så att det är lite spännande. Jag har gjort i ordning en liten presentation om geocaching i första hand. Jag har själv provat på turf lite grann. Fastnade inte för det, men vi kan ju gå in på det lite mer senare. Jag tänkte börja med att presentera mig själv. Jag heter ju Anders Rosenqvist. Jag är 51 år.
Jag har alltid varit friluftsintresserad och alltid haft ett stort teknikintresse. Så när jag ramlade över geocaching, jag snubblade över det. Jag hörde talas om det redan 2002-2003, men 2005 så träffade jag andra kollegor i friluftsämjandet som höll på med geocaching, och jag bestämde mig för att prova. Och blev rätt så rejält biten. Har hållit på ända sedan dess ständigt, mer eller mindre. Nu blev det väldigt stilla här. I mitt liv väldigt intensivt och i vissa perioder mera sällsamt så. Jag har sedan de senaste 2 åren också, så är jag ordförande i den svenska intresseföreningen för geocaching som heter, eller vi kallar oss för geocaching.se. Driver i första hand en webbsida, just geocaching.se. Där vi har ett forum och lite andra rum som man kan diskutera geocaching i, där det också finns mycket information för de som är nybörjare. Det var lite kort om mig. Historien bakom geocaching är ju ganska intressant egentligen, för att lite grann tack vare Bill Clinton då, som 1 maj 2000 bestämde sig för att stänga av den störsignalen som fanns i de GPS-satelliter som sände ut. Före det var det bara militär användning av satelliter. Så att 1 maj bestämde Bill Clinton att det skulle stängas av, och redan den 3 maj så var det en kille som hette Dave som bodde i Portland som var aktiv på en chatt där man pratade om satellitnavigering, som tyckte att det var jättespännande. Att så han sprang och gömde en hink utanför sitt kontor och la ut koordinaterna på det här chattforumet och sa att om du tar någonting ur den här hinken så ska du lägga in något likvärdigt. Jag har lagt in en loggbok. Där ska du skriva att du har varit där, och sen så ska du registrera att du har hittat det här på nätet. Och det tog ju fart det här, och som sagt var, på mindre än en månad så hade det ju växt och blev ganska stort, och folk de gömde vitt och brett, framförallt i USA. Men redan i juni 2000 så fick vi första gömman hit i Europa. Den ligger då utanför Dublin. Under senare halvan av 2000 så registrerades ju det här namnet geocaching.com, och man startade den här webbplatsen där man sköter all kommunikation idag, där man registrerar sig för att bli medlem och så. Och sent igår kväll, om man tar aktuella siffror, så fanns det 2 365 327 gömmer utspridda över hela världen. Så att det är rätt så mycket. Det finns nästan 81 000 gömmer i Sverige, och det blir faktiskt nya gömmer varje dag. Och det är som det står här, att sannolikheten är rätt så stor att man faktiskt har passerat en gömma kanske redan idag. Alltså utan att ha en aning om att den finns där. I Sverige idag så är det alltså över 30 000 aktiva användare. Alltså det är 30 700 personer som har hittat någon form av gömma under 2014. Så att vi är rätt så många. De finns säkert i er bekantskapskrets också. Det här är en bild ifrån Norrköpings innerstad som jag plottade igår kväll, där man ser de här små flipparna som finns på den här bilden. Det är alltså olika typer av gömmer. Det finns över 1 000 gömmer i Norrköpings kommun. Att jag visar just Norrköping är att jag själv är aktiv och verkar mest i Norrköping. Det är för att ge en bild av hur det ser ut. Tar man upp en liknande bild på Stockholm så är det ännu mer gömmer den här stan. Alltså när man geocachar så finns det ju olika typer av gömmer. Den vanligaste typen av gömma är en traditionell gömma. Där, som det står där, utmaningen är faktiskt att hitta gömman. Det finns många kreativa lösningar på hur man ska dölja en gömma ifrån det vi kallar mugglare. Vi har ju snott det uttrycket ifrån Harry Potters värld, men de som inte är insatta i vad
just geocaching är för någonting. När man letar efter en traditionell gömma så använder man sin GPS eller sin telefon till att ta sig till de exakta koordinaterna man har fått ifrån webbsidan. Och man kommer ganska nära med den teknik som finns idag. Inte alltid exakt rakt på, utan man har en viss felmarginal på ett par meter, upp till 5-10 meter faktiskt. Med hjälp av ledtråd och goda ögon så gäller det att leta fram gömman. Det finns någonting som kallas multicache. Då består gömman av flera steg. Man får koordinaterna till en startpunkt där det finns antingen koordinater till eller en ledtråd till nästa gömma. Det kan vara ett reflexspår man ska följa, det kan vara andra typer av små pussel som man ska lösa för att komma vidare tills och logga den burken. Det får man göra när man har kommit fram till den sista burken i den kedjan. Och ibland så kan det vara, det finns multicachar som är spridda över hela Sverige där det finns en burk i Smygehuk och en uppe i Treriksröset där sen finalkoordinaterna finns på Sveriges mittpunkt. Den är däremot inte så många som har loggat. Det finns något som kallas för mysteriecachar. Får man någon form av pussel, oftast ett pussel som man löser hemifrån för att räkna ut koordinaterna som man ska ha till. Det kan, som det står här, det kan handla om olika krypton. Det kan vara korsord, det kan vara olika pussel, QR-koder eller binära tal eller andra talsystem. Så att det är endast kreativiteten sätter lite stopp på hur man kan gömma, så att säga. Utöver de här tre vanligaste typerna så finns det ju många andra typer. Det finns något som kallas earth cacher där man ser till intressanta naturfenomen. Det finns en del pusselcacher som heter where I goes där man ska ladda hem ett litet program till sin smartphone så man kan följa en fiktiv karta. Och det finns andra typer. Event är ganska vanligt nu också. Man har alltså event för geocachare där man träffas och är sociala med varandra. När jag började geocacha 2005 så var event väldigt ovanligt. För då var man ensam i sin egen lilla bubbla och vågade knappt berätta för folk vad man höll på med. För att då berättade man att man letade plastburkar i skogen så blev man nästan lite idiotförklarad. Men det har svängt lite. Idag har nog de flesta faktiskt hört talas om geocaching på något sätt. Om inte annat för de eventuella bomblarm och så som har figurerat på sista tiden. Det är inte så länge sedan centrala Uppsala blev avstängt för det var någon som trodde det var en bomb. Men det var en geocache som var gömd. Lite grann mer om mig då. Jag har idag hittat 7400 gömmer. Jag har varit i 15 länder och cachat. Jag har lyckats logga cachar i alla svenska län och besökt 230 av landets kommuner för att geocacha. Jag har själv publicerat 105 cachar och de cacharna har haft 16 512 besök. Så det är ganska mycket folk som håller på med det här. Jag är inte alls på topplistan i Sverige med min statistik, utan de som har hittat mest gömmer i Sverige är väl upp över 30 000 idag. Och det är inte ovanligt att man har prickat in en 30-talet länder så. Det finns också några här i landet som har lyckats logga i alla kommuner i hela Sverige. De är inte många, men en liten extra fjäder i hatten för dem. Men hur ser då en cache ut? Alltså det vanligaste är ju en liten lunchlåda och i den så ska det finnas en loggbok. Penna är inte nödvändigt att det finns i, för det har man oftast med sig själv, men penna är bra att det ligger i gömman. På bilden ser ni ett exempel på en gömma som är gömd i skogen. Den ligger under några stenar med ett tränat geocache-öga så ser man den där direkt och nu när den är så inzoomad på bilden så ser ni också den direkt, men som sagt, med en felmarginal på 5-6 meter, kanske 10, så kan det ta ett tag att leta i skogen innan man hittar en sån gömma. Den är ganska lätt
gömma. Det finns betydligt mycket kreativare och, vad ska man säga, elakare gömmen än den där. Det är liksom bara fantasin som sätter begränsningarna. I USA så är det en bild, det som ni ser längst upp till vänster. Det är en ammunitionslåda från försvaret. Det är den vanligaste typen, eller mycket vanlig i USA. Det kan vara en fågelholk som är igentäppt hål på. Fågelholkar är ganska vanligt, för att de, en mugglare som vi säger, de ser inte att fågelholken är pluggad, utan de ser en fågelholk. Och där kan man ha en loggbok och flera bytesaker utan att den syns särskilt väl. Här är också den minsta lilla svarta pricken där. Den är ungefär lika stor som en tumnagel. Det kallas för en nanokasse, och trot eller ej, men i den så finns det en liten loggbok som man då får rulla upp och skriva sitt namn i. Rätt så lätta att gömma in i stan. De syns inte alls väl där. När jag började kasha 2005 så var de flesta gömmorna faktiskt ute i skogen. De var på vackra platser. Folk ville visa upp sina favoritställen, sina smultronställen i skogen. Och gömde cachar där. Det förekommer ju fortfarande idag, men geocachingen har ju flyttat in mer och mer i städerna. Där man försöker vara kreativ och gömma på ställen som, ja, man knappt tror är möjligt ibland. Här finns också exempel på en kotte som är ombyggd till en liten gömma. En pinne som med all säkerhet är tudelad så att man kan gömma en burk i den. Och en liten plastfågel som man kan sätta på en gren som man kan gömma i. Här är en bild ifrån stan. En liten plåtkonstruktion bakom en skylt. Mitt i bilden så finns det faktiskt en cachegömma som visar lite grann hur kreativa geocachare kan vara när det gäller att gömma. Och i det här fallet så är det hela bulten som är gömman. Den är delbar och magnetisk, och i den finns det ett litet loggbok, en liten loggbok. Som sagt, det finns små täckplåtar och det finns magnetiska platta burkar som knappt syns när de sitter på delskåp. Så att om ni inte har provat på så finns det några rejäla utmaningar här ute. Den här kan man få leta rätt så länge efter ute i skogen. En liten stubbe som man kan faktiskt dela på. Får den stå ute ett halvår, ett år, så blir den lite mossig och svart, och då blir det nästintill omöjligt att hitta. Ja, men vad behöver man för att komma igång och casha? Man behöver naturligtvis skapa sig ett konto på geocaching.com, och det kostar ingenting. Där väljer man ett nicknamn, ett namn som man har och loggar under, och ett lösenord för att komma åt de här kartorna och den informationen som finns. Där kan man enkelt föra över, alltså, de här waypointsen och cacharna till en handburen GPS, som jag tycker är att föredra. Smartphones går ju jättebra, och det finns ju appar att installera ifrån både Googles Playbutik och ifrån App Store. Playbutiken finns det jättemånga olika typer av appar. Det finns gratisappar och det finns betalappar. Så att det är bara att försöka. Det är lite svårt att tipsa om vad som är bra och vad som är dåligt, för alla får sina egna favoriter när man har hållit på ett tag. Som sagt, jag föredrar en frilufts-GPS. Den är lite tåligare. Den tål att man tappar den i marken. Den tål att vara ute i regnet. Det är väl lite si och så med telefoner. Även om jag själv har en vattentät telefon, så ja, jag vill inte tappa den på en sten när jag är ute i skogen ändå. Så att i skogen använder jag mest min frilufts-GPS. Fördelen med telefonen är att man alltid har den med sig. Man har den ju alltid i fickan. Om man får en liten stund extra när man är på någon obekant plats, så kan man alltid se om det finns någon cache precis just där jag är. Och det är stor sannolikhet att det är, faktiskt. Jag försöker följa den här chatten lite här nere också, men det är lite svårt för mig. Men jag ska försöka läsa igenom den sen.
Strunta i chatten du, jag håller koll på den. Du sammanställer lite sen, eller hur? Japp. Det är jättebra. Då hoppar jag vidare. Alltså, med hjälp av geocaching så har jag ju kommit till platser som jag faktiskt aldrig trodde att jag skulle komma till. För efter ett tag så söker man ju lite mer och mer äventyr. Alltså jag var 50 år när jag köpte min klätterutrustning och började klättra i berg. För det fanns en elak kille här i stan som gömde en cache som var på ett berg som man var tvungen att klättra till. Så jag har gått kurs och lärt mig hur man klättrar. Och det blir ju ett riktigt spännande äventyr när man vågar utmana sig själv lite grann. Den bilden längst upp till vänster här, den tog jag själv nu i helgen. Det är en något annorlunda vy från Ölandsbron, ska man väl säga, för den är tagen underifrån. För där är det naturligtvis någon som har gömt den kanske. Så då var vi där inne och kröp i lördags. Längst ner till vänster så står vi i en vägtunnel utanför Växjö. Det var någon som hade maskerat en cache med ett litet fågelbo som vi medhavd stege som man har i bilen, en sån hopfällbar 4 meter stege har man ju alltid i bilen så att man kan komma åt cacherna när de ligger illa till. Bilden längst till höger är tagen från Sankt Petersburg. Där var vi faktiskt för 2 år sedan med enda mål att geocacha i Ryssland. Vi hade en riktigt fantastisk fin helg. Det var alltså en Kristi himmelfärdshelg. Vi var där 4 dagar. Hade en jättetrevlig resa. Sankt Petersburg är ett intressant resmål. Det finns mycket att se förutom geocaching. Men med hjälp av geocachingen så kommer man till lite sådana här udda platser lite grann bakom. Där man liksom inte är i de här stora turiststråken men får ändå få se intressanta och spännande platser. Bilden längst ner till, eller i mitten längst ner, där är det ju vadarstövlar på och in i en dräneringstunnel. Jag ska inte säga vart den är, men det var en spännande plats att utforska. Vi behövde gå rätt så långt in i den tunneln. Det var slutet på ett långt mysterium. Och ja, bilden längst upp i mitten där, den är tagen ifrån en övergiven fabriksbyggnad någonstans i Sverige. Det finns ganska gott om det som man kallar för urban exploration, UE-caching. Alltså det finns mycket övergivna fastigheter, övergivna hus, övergivna fabrikslokaler som är spännande att utforska. Många gånger så rekommenderas det ju att man inte ska gå in på sådana här platser. Men det som gör att jag känner mig lite trygg i det är att jag kan ju faktiskt läsa loggar ifrån tidigare personer som har varit där kanske igår, kanske i förrgår och berättat vad man bör undvika och vad man kan sätta fötterna. Det är med det och sen så en viss försiktighet och att aldrig göra sådana här äventyr ensam. Det gör ju att jag känner mig rätt så säker när jag går in på okänd mark. Ett av de häftigaste ställen jag har varit på är faktiskt i en gammal rysk kärnvapenbunker ute i Lettland, långt ner i södra Lettland, som består av 4 sådana silotorn där man har skjutit raketer ifrån och en 3-våningskomplex ner under marken, 30 meter ner under marken, där vi var utforskade nästan en hel dag, jag och några kamrater. Riktigt spännande och det såg ut som rusarna egentligen bara hade gått därifrån. Så att det mycket spännande platser att upptäcka där ute. Jag har under de senaste åren också lärt känna mycket nya vänner och bekanta genom just geocachingen. Eftersom alltså det anordnas mycket event. Vi gör saker tillsammans. Det ringer i telefon här en fredag och sen är det någon kompis som säger att jag har tänkt åka till Säter på lördag för jag ska logga den här häftiga cachen. Här. Ska du följa med så åker vi tillsammans. Så det blir rätt så mycket gemenskap har det blivit genom åren och skaffat mig mycket nya vänner över hela världen kan man ju säga faktiskt. För att jag har ju träffat vänner både på Irland och Australien som jag pratar med och umgås med fortfarande. Så att det har blivit ett riktigt bra socialt liv. Men det bästa med geocaching
tycker jag ju ändå är att alltså naturen, man får vara ute, och det är ju där det handlar lite grann om det här digitala friluftslivet, att man får komma ut och vara i naturen, må bra och söka utmaningar, lite spännande, nervkittlande utmaningar som sagt var. Bilden längst upp till vänster här är tagen från Åland. Där har vi gjort några riktigt fina resor. Och på Åland finns det mycket spännande lämningar ifrån de krig som har varit i närheten av Åland. Så att det finns mycket befästningsanläggningar och spännande kulturhistoria där. Bilden längst ner, den är tagen nere vid Slätbaken här utanför Norrköping. En härlig sensommarkväll efter en lång geocaching-tur i skogen. Och till höger så sitter vi och äter frukost efter en lång natt i en skog när vi har sprungit lite reflexspår. Så. Det är min fru som syns på bilden, och det underlättar ju att hon delar samma intresse som jag har, för att vi gör hemskt mycket roligt tillsammans. Och hon har också gått klätterkurs och lärt sig klättra nu, så att vi, ja, mycket kul gör vi tillsammans. Det här tar ju mig till slutet av den presentationen som jag har satt ihop, och jag har nog pratat lite fortare än vad jag hade räknat med. Jag ser att det har kommit en del frågor och grejer här nere, så att... Ja. Vi hoppar på dem. Så går vi dit. Tack så jättemycket. Det har kommit en del kommentarer och frågor. Det var ganska bra fart i chatten, tycker jag. Så det finns en del saker att ta upp där. Spännande, Anders, att få höra om geocaching och dina erfarenheter av det. Det här är ju, jag tillhör väl de som har hört talas om det. Jag hade inte ens hört talas om bomblarmen. Men det är ju spännande. Det kom upp ett till, tror jag, digitalt utspel här på slutet i chatten. Ingress. Ja, jag har sett det också. Jag har inte provat det. Någon får gärna sätta mig in i det, eller om Anders vet vad det är för någonting. Det verkar mer vara, ja, man, mer traditionellt. Det är lite lagtävling. Okej. Ja, det tror jag nog att det är. Det är intrycket av det också, att det är lite mer traditionellt dataspel. Man ska, precis som i Turf, ska man söka upp lite zoner och så, fast man bildar lag och allierar sig lite grann med andra medspelare, tror jag, lite så. Ja, men precis. Bra. Jag ska ställa en fråga till er alldeles strax och se vilken erfarenhet ni har av digitala spel, eller utespel, eller digitalt friluftsliv, om vi får räkna allting till det. Jag har lite funderingar på det du sa. Det här med att göra gömmorna, kan jag gå ut och göra en egen gömma och få den registrerad? Det funkar så här. Det är ju vi som letar som också gömmer. Alltså det är ju, som sagt, jag har gjort 105 gömmen här, jag har publicerat, och det är ju på platser som jag tycker det är intressanta och spännande. Men det är också på geocaching.com man skapar och lägger ut sin gömma. Var noga med att koordinater. Vi brukar väl säga, vi som håller på ett tag, att vi ser alldeles många som börjar geocacha för de tycker det är kul. Och sen så ska man genast lämna ett avtryck till geocachingvärlden. Så att det första man gör är att man ska gömma en gömma. Då brukar det inte vara så bra gömmer, kan jag säga. Utan efter ett tag så lär man sig vilken sorts behållare ska man använda lite grann. Hur ska man gömma dem? Vad ska man tänka på? Så jag skulle vilja säga att det tar kanske upp till 100 gömmer. Att man har hittat en 100-150 gömmer, så att man själv vet vad man tycker är en bra gömma innan man gömmer någonting själv, så att säga. För att man vill ju att... Men det måste ju också vara att om någon... Det är ju inte så här att när man... Kör. Ja, för det är ju så att
En gömma som man gömmer, det var som jag sa det att jag har ju 7000 gömmer som har eller 100 gömmer där ute ungefär som har 16000 loggar. De ska ju hålla till mer än en person. Så man måste ju gömma dem på ett ställe som klarar det också så att man inte lägger den. Alltså nu pratar vi ju på ömtåligt ställe, en mosse i skogen som inte klarar av att det kommer 400 personer kanske går dit. Alltså man sliter ju på naturen. Det blir ju stigar i skogen. Alltså man måste ju tänka sig för. Och har man inte hittat några bra burkar själv så kan man ta en salladsburk som det har varit räksallad i och gömma en loggbok i och lägga ut. Det funkar kanske i någon månad, men det kanske ska funka i 4-5 år. För det kommer många människor dit och en dålig burk spricker och så kommer det in vatten i den och det är inte trevligt att hitta en sån sunkig burk ute i skogen sen. Nej. Finns det exempel, har du exempel på där själva cachen har gett upphov till att det bildas stigar i skogen, att det var sån trafik där så att det syns att folk går dit? Ja, det har jag. Alltså framförallt när man stannar vid rastplatser vid de här stora vägarna. Och det är någon som har gömt en cache vid en rastplats där det är mycket trafik så att säga. Där kan man ju följa en stig rakt in i skogen som slutar precis vid burken och sen går ut igen. Alltså så, det är så uppenbart vart stigen går. Okej. Det blir lite missriktat. Men lite grann jag funderar på då. Om alla kan skapa en egen cache. Låt säga nu att jag har hittat mina 100 cachar och sen kom på att jag ska skapa en. Kan jag använda det för, låt säga, min organisation att lyfta fram någon speciell plats dit jag tycker att folk bör besöka? Kan jag relatera den till, låt säga, en nationalpark liksom? Så har vi en cache som gömd där och så. Det finns ju ett helt regelverk kring det här och det finns ju ett gäng svenskar, jag tror att de är 10-talet idag, som kallas för reviewers, som alltså godkänner och granskar alla gömmer innan de publiceras. Så att man släpper den inte rakt ut i communityt det första man gör, utan det ska ju gå igenom en kontrollinstans. Det finns vissa ganska hårda regler. Alltså man får inte gömma en kyrkogårdsmur. Därför att kyrkogårdsmuren plockas sönder när folk letar. Och kyrkan har verkligen sagt ifrån att ni får inte gömma på våran mark. Så att då får man inte gömma på kyrkogårdar och i kyrkogårdsmurar. Man får inte gömma i, på eller närheten av fornminnens och fornminneslämningar. Får man inte göra. Och det granskar ju de med hjälp av de kartorna som finns idag. Så att de tittar ju på alla cachar så att de inte ligger på sådana ställen, för att man ska skydda fornminnen. Det är inte meningen att folk ska gå in och leta i ett fornminne efter en gömma, för den finns inte där i alla fall så att säga. Sen finns det också andra, alltså de får inte ligga närmare varandra än 161 meter, alltså 0,1 mile, så att man kan inte liksom gödsla marken med gömmer heller så. Och de får inte innehålla reklam. Gömma ska vara reklamfri. Man får inte till exempel skriva att kom till Britas kafé och fika, nu är du ändå här så kan du passa på att logga cachen som ligger utanför. Det får man inte göra. Men det är som jag har nämnt tidigare och jag säger det igen, att vet man om att reglerna finns så kan man alltid gå ifrån dem eller kringgå dem på ett eller annat sätt. Man kan fortfarande gömma sin cache utanför Britas kafé om man vet att folket som kommer dit, de är kaffesugna och kommer att fika när de kommer dit, men man behöver inte skriva det i texten. Men du skulle kunna motsatta. Du skulle kunna Britas kafé se till att en cache blir gömd i närheten av kaféet och sen ha ett erbjudande att har du tagit cachen, men bjuder vi på sockerbiten till kaffet eller något sånt där. Ja, eller lägga reklamlappar i lådan, eller hur? Så 5% rabatt. Så. Men det tror jag att om någon då skulle liksom anmäla en sån gömma, så tror jag att de kanske skulle få den bortplockad till och med. Så. Men det går säkert att hitta en nivå där. Ja, precis. Men det borde gå att hitta en nivå där liksom. Absolut. Britas kafé utnyttjar det faktum att det finns en cache, även om hon i slutändan inledningsvis har också placerat ut den cache, vad vet jag. Spännande. Som en parentes kan jag säga, det finns ett undantag i de här reklamreglerna, och det är alltså, jag vet att scoutrörelsen i USA försökte få ett undantag för att få lägga ut scoutcachar, så fick nedslag på det för att det var kommersiellt.
Friluftsfrämjandet i Sverige som ideell organisation har fått ett undantag på att använda just Friluftsfrämjandet i namn på geocachar, och man får använda alltså länka till Friluftsfrämjandets webbsidor i cacharna utan att det klassas som reklam, för att Friluftsfrämjandet är en stor ideell organisation. Och jag har fightat så rätt hårt med Groundspeak för att få det här undantaget då, och lyckats. Sen har det inte utnyttjats så väl, för att jag tycker inte att man ska, bara för att man får, så ska man inte gödsla med cachar som heter Friluftsfrämjandet, för det blir ingen gladare utav. Men det finns en möjlighet. Precis. Johnny frågar, hur blir man en reviewer? Alltså, reviewerna är ju en liten sammanslutning människor idag, och jag tror att de bjuder liksom in andra cachare som de tycker delar deras värdegrund och sätt att se på saken. Så att jag tror att den växer lite grann så här i bekantskapskretsen, och när man åker på event så träffar man ju de här reviewersarna och pratar rätt så mycket med dem och så. Så att jag tror att de har en egen intern rekrytering som är ganska eller bara intern rekrytering. Jag har inte hört om någon, tror jag, som vill gå in och bli en reviewer, för att alltså, det är ett ganska tungt arbete och det är helt ideellt, och det är ett stort arbete som görs där ute, och många gånger så är det väldigt otacksamt, tror jag, därför att folk förstår inte de här reglerna. Man gömmer det i närheten av ett fornminne, och sen så kanske man lägger ner alltså både tid och pengar på att göra en bra gömma, och sen så får man tillbaka att nej, du får inte lägga gömman där därför att den ligger på fel ställe. Mm-hmm. Och då blir man lite hackad på och blir idiotförklarad för att man gör det man ska liksom. Det är som att vara domare i en hockeymatch, man blir aldrig älskad av bägge lagen så. Nej, men så kanske det. Ja. Det fortsätter att pratas och diskuteras om det här med geocaching och så vidare. Vi har fått en beskrivning av det här med ingress också. Ungefär som Anna säger, att det är ungefär som, nu ska vi se vad det skrevs. Ungefär som geocaching, men att de fysiska cacherna ligger i det digitala spelet. Och det är mer av ett lagspel. Okej. Okay. Ja, får väl testa det. Jan har ställt en fråga här. Jan har ställt en fråga här också. Mm. Skriver man bara i loggboken när man har hittat den? Var det inte så förut att det låg någon liten pryl i lådan så att man skulle byta eller lägga dit något eget? Men du har inte blandat ihop det, Jan, alls. Utan i de flesta lite större lådorna så finns det ju bytesaker. Bytesaker, det kan vara små legogubbar, det kan vara nyckelringar. Det kan vara fällknivar, det kan vara saker av lite blandat värde i de här lådorna. Kommer man till en låda där det finns bytesaker, så får man mycket riktigt ta någonting om man lägger in någonting av lika värde. Så att tar man en grej som är värd 5 kronor, så får man lägga in någonting som är värt 5 kronor ungefär. Hittar man en fällkniv som kostar 250 kronor, så kanske man ska lägga in något lite dyrare. Inte en kotte eller en sten. Det är ganska vanligt att det är ju allt som missbrukas. Om man går ut i skogen och hittar någonting man vill ha i en låda, så tar man det och så lägger man in kotte som låg jämte istället. Så. Det händer ju alltid. Mm. Och sen så, Ulf Silvander här har skrivit att finns det inte bytesaker som vandrar världen över och ska lämnas vidare? Ja, det finns en hel kultur kring det här som kallas travel bugs. Resekryp kallar vi det på svenska. Och det stämmer. Helt rätt alltså. Och då är det, då är egentligen, så köper man sig ett spårnummer, ett tracking number, som man fäster. Det brukar vara en bricka som man fäster på någon liten plastleksak eller en nallebjörn eller någonting sånt, och sen lägger man den i en låda, och sen så får den här ett uppdrag att den ska resa, och nästa cacheare som kommer upp, den plockar upp den här ifrån lådan, den loggar på nätet att han har plockat upp den och lägger den vidare i nästa låda, eller nästa efter det så att säga. Så att den här, och sen så loggar han också på nätet att han har flyttat den här krypet dit. Vilket gör att man, om man har släppt ifrån sig så här travel bugs, så kan man följa hur de reser. Vissa får uppdrag, det finns de som har uppdrag att liksom besöka alla svenska län. Det finns de som har uppdrag att besöka alla kontinenter. Och det här har blivit så stort så att det är nästan en egen alltså, kultur med bara de här resekrypen nu så att säga. Kul. Och det är spännande. Kan man, förstår man det? Om jag kommer dit som en nybliven geocachare
Och så ligger det någon liten nallebjörn eller någon liten sak som ska föras vidare. Fattar jag att det inte bara är en pryl jag ska ta och lägga dit en kott istället, utan att det verkligen de brukar, ska... De brukar vara tydligt märkta med liksom, this is not a trading item, oftast på engelska då, förstås då. Please log the find on geocaching.com. Det finns, oftast är det väldigt tydlig information på dem. Men inte alltid, för det är ju som sagt, jag har ju många kryp som jag har skickat ut över världen som har försvunnit under resans gång för att det är någon som inte inser värdet i dem, så att säga. Nej, eller syftet med dem i alla fall. Ja, jag har, nu har vi hittat här, geocaching har vi pratat om. Turf nämndes, jag såg att Jan höll på med turf. Skrev det i början här. Ja, det nu också skrev jag det faktiskt. Ingress var nytt för mig, det har jag inte hört talas om. Sen vet jag att Anders pratar om någonting annat som jag glömt bort vad det hette igår. Jag kan skriva det i chatten här. Ja. Är det mer? Mansigheten. Ja, precis. Känner ni till något mer? För jag tänkte nämligen göra en liten enkät med er sen. Men... Si. Så. Finns det något mer? Det kommer en till där. Jaha, är det också någonting, Johnny, är det också någon form av digital verksamhet, eller? Geofencing. Bygga staket, ja. Ja, det finns ju mycket att göra där ute och där inne också. Absolut. Vi gör så här. Jag tänker nämligen öppna en liten enkät till er här nu. Och den syns väl knappt, så att vi gör så här. Nu så ska vi göra lite omdisponering här. Vi minskar chatten, så. Och sen så syns den här nu för er. Gör den kanske inte. Man kan scrolla. Så. Vi minskar chatten ännu mer. Så får ni svara på den. För jag är lite nyfiken på vad ni har gjort för någonting. Så där. Blir bra. Den går att scrolla. Kan man bara inte... svara ett alternativ? Kan man bara det? Ja, det kanske man kan. Då får jag ändra den. Nu ska vi se. Edit. Ska jag så här. Multi-choice. Så, multiple answers. Så, nu så är vi om det. Nu så. Mm. Nu får ni göra om det igen. Nu kan ni svara på flera istället. Så ja. Just det. Ja, geocaching vinner ju, men inte storturf är ganska vanligt bland er. Och ungefär lika många är det som inte har testat någonting än. Vi har lite kvar att göra. Jag tillhör dem som inte har testat än. Jag har laddat ner turfappen i min telefon, så långt kom jag. När min dotter och pojkvän kom hem springande och hade sprungit runt i området och turfat. Men jag kommer aldrig för att testa det sen. Ja, du var tvungen att kolla vad det var. Sen hade jag en granne som har sprungit under knät också på grund av det. Han var sprungit runt och turfat i närområdet och kom linkande med käpp här för att hans knä hade pajat. Så det är farligt med digitala spel också. Just det, Govalla, det är faktiskt lite roligt. För det fanns ju, det finns ju inte kvar. Jag tror det köptes av någon. Men försvann ändå sen. Och det var ju också lite det här, men det mer att man kunde bygga små turer man kunde ta sig mellan. Så. Geofencing, den tekniska benämningen på att hålla koll på var telefonen är. Ja, det, ibland kanske det kan betraktas som ett spel också. När man är mer förvirrad än vanligt. Okej. Okay. Jag måste ju också säga... alltså det är ju också rätt så mycket kommunen och sånt som lägger ut egna, alltså kommunkartor och förslag på vandringsleder och sånt. Så att om man inte vill liksom ägna sig åt geocaching, turf, ingress eller mansi eller något, men ändå vill ha
friluftslivet, om man vill åt det och ha en smartphone, så finns det ju också mycket kartor och sånt att ladda hem, där man får tips på, alltså, vandringsleder och sånt. För alltså, det kan ju vara skönt att komma ut i naturen utan att leta grejer och känna sig jagad, eller så behöva känna sig jagad och få tag på zoner eller någonting annat sånt. Utan bara det att komma ut, så kan man ju ha hjälp av smartphones och appar och så idag för att hitta kartor och sånt. Ja, precis. Alltså, det känns ju som själva idén runt alla de här sakerna är utvecklingsbar även utanför de specifika applikationerna och specifika spelen. Ja. Jag vet inte det här. Nu såg vi Kristina Frimodig som har koll på Naturvårdsverkets, gissar jag, arbete delvis. Hur är det? Använder vi runt nationalparkerna eller annat sånt, någon här form av geografisk bestämning för att visa på saker? Vet du någonting om det? Se om vi får något svar. Det är spännande, tycker jag. Liksom. Det är också en väldig potential i själva förhållningssättet. Och kanske det som då kanske gick förlorat lite med Govalla var mer åt det hållet. Att man kunde skapa en tur där man då skulle besöka alla nationalparkerna till exempel, eller alla kaféerna i hemstaden eller något sånt där. Gick att använda för mer i kommunikativt syfte. Men möjligheten finns ju fortfarande kvar. Metria jobbar med appen, nu ska vi se, försvann här. Fjällkart via mobilen, vi håller på att ta fram fastighetskartappen för här. Ja, bra. Kristina säger, det finns många cachar i nationalparken, men de lägger inte ut själva. Men det är ju många som är intresserade av att av detta i skyddad natur överlag. Ja, okej. Okay. Mm. Alltså kalsokartor, plaskar. Ja, det är en intressant dialog det här med också med alltså Naturvårdsverk och länsstyrelser och sånt och geocaching, när man placerar burkar till exempel i nationalpark. Det är ju alltså lagmässigt är det ju nedskräpning. Man lägger ju under en sten i en nationalpark så liksom. Jag vet att geocachingföreningen, vår lokala geocachingförening i Skåne, har ett väldigt gott samarbete med länsstyrelsen i Skåne och har fått deras tillåtelse att gömma till exempel på Kullaberg. Bidrar också till att hjälpa till varje höst med att ha ett stort event på Kullaberg där man städar skräp efter turisterna som har varit där. Mm. Men är det inte kopplat till geografisk data då, utan då är man bara ute och städar, fast det är föreningen som städar? Eller? Man har ju ett event då, ett CITO-event, alltså ett event för geocachare med eventuppdrag att städa på platsen. Så att de som är där och städar får ju logga på geocaching.com att de har varit där och städat. Okej. Så. Nu ska vi se. Det har utvecklats lite mer. 6 stycken geocachar, eller har gjort. 5 stycken turfar. Ingress är 2. Man säger en. Är det du, Anders, eller? Ja. Eller någon annan? Det var du, ja. Nej, det var annat som var Govalla såg jag är en och 4 stycken. Jag kan ju faktiskt då säga inte en. Så blir vi 5 där. Mm. Bra. Ja, vi har haft lite diskussioner. Eller fler besök. Ja, men precis. Fula ut naturintresserade till dessa parker. Och jag tänker också fula ut de icke-naturintresserade. Vilka är det som håller på med de här digitala spelen? Är det friluftsmänniskor? Är det ett nytt sätt att ändå ta sig ut? Det hade de gjort ändå. Eller är det de som är färgblinda och inte kan se lingonen som jag då? Som då får en orsak att gå ut i skogen? Är det de gamla vanliga eller nya kategorier som kommer ut i skogen? Det tycker jag är spännande. Alltså jag har ju träffat på mycket människor som jag tror aldrig skulle gått ut i skogen om det inte fanns geocaching. Så. Men jag tror ändå att de här friluftsrävarna, om man får man säga så, alltså vana friluftsmänniskor fastnar för det här.
Men att många människor som börjar geocacha börjar nu in i... Man jag vill se om börjar man liksom tillbaka. Under tiden så har vi Ulfs fråga. Det var väldigt hackigt med det. Är jag med igen? Nu verkar det som du kanske kom tillbaka. Pröva nu, får se. Ja. Alltså det är ju många som jag tror man lockar ut, framförallt till geocaching i städerna. Och sen tar sig vidare ut i nationalparker. Ja. Eller naturen, om man säger så. Ja. Ulf frågade om cachar på platser som rör sig. Får man inte ha. Nej, okej. Och Johnny frågar om hur sprider ni till skolor? Alltså det, jag Johnny vet ju mycket tidigare lärat. Nämligen om... Ska vi våga oss på att prata igen? Ja. Hur vi sprider till skolor. Det är ju mest alltså, om det finns ett intresse för lärarna. Vi bedriver ju ingen verksamhet riktad mot skolor i föreningen, utan det är ju om det är intresserade lärare så tar ju skolorna oftast upp de här bollarna. Jag vet en lärare på Gotland som använder geocaching i historielektionerna, i mattelektionerna. Alltså de har mycket av de här mysteriegömmorna som finns är ju matteproblem, så att man använder dem. Man hittar cachar med text på engelska för att ha engelska lektioner. Så man använder mycket av geocachingen i undervisningen i skolan. Jag har själv en son som är speciallärare på en skola här i stan som har elever som har alltså svårt att anpassa sig till skolan, där han tar med sig ungarna ut och geocachar någon gång i veckan för att få dem att fokusera på någonting annat och upptäcker att när de är ute så lär de sig andra saker än det de får lära sig i skolan, men de får ändå lära sig en del lokal historia, alltså för det, man gömmer ju på intressanta platser så man får ju lära sig lokal historia, kulturhistoria, kanske lite industrihistoria och om naturen när man är ute. Det är väldigt berikande. Jag kan också se liksom, Johnny sa om en biologilärare sina svampställen. Ja, det var ju vågat. Eleverna fick gå och bestämma svamparna när det kom ut till platsen. Ja, just det. Och då var det kanske inte första hand kantarellerna som man la ut där. Överhuvudtaget, alltså om man bortser från just geocaching utan tänker på hur utvecklar man det här till redskap i skolan, så det är inte, man behöver inte jättemycket fantasi för att se nyttan med att jobba med det på det viset. Alltså jo, det var kantarellen alltså. Herregud, vad generöst. Det skulle passa mig. Jag har nästan aldrig plockat en riktig kantarell. De svampar jag kommit hem med från skogen, de har jag fått av folk som jag har mött. Jag skulle behöva de utmärkta. Då ska du prova geocaching, för då får man kantarellerna på köpet. Ja, det är så, man springer på dem. Ja, det kanske så det ska vara, det ska vara slumpvis. Bra, vi börjar närma oss slutet på den här dagen, vi har några minuter kvar så att vi ska inte sluta alldeles ögonen och börja se om det finns mer frågor. Jag tycker det här är spännande, det är definitivt ett någonting som utvecklar friluftslivet i en alldeles ny riktning, även om grundidén att man är ute och rör på sig ligger kvar intakt. Men det skapar ju onekligen en massa möjligheter. Hur engagerade är friluftsrörelsen i detta? Uppenbarligen så känner de ju till det med tanke på att jag fick din adress, ditt namn av Friluftsfrämjandet. Vad säger du, Anders? Alltså, om man tittar på Friluftsfrämjandet så är det en ganska stor organisation och där har ju geocaching tagit en ganska stor plats, därför att alltså den aktivitet som Främjandet ägnar sig åt, alltså paddla kanot, man kan gå ut i skogen, man kan klättra i berg, man kan åka skidor, man kan vara ute med sina mull- och strövarbarn.
allt det passar ganska bra till geocaching. Alltså för att hjälpa till att locka ut folk i naturen. Så främjandet har ju tagit åt sig det här. Om man tittar på enskilda lokalavdelningar så kan man ju säga Motala lokalavdelning är ett jättebra exempel. Deras enskilt största aktivitet är geocaching. Där de träffas tillsammans, planerar resor tillsammans och bokar bussar och ger sig iväg till olika orter och cachar tillsammans. Det är lite spännande. Ja, men absolut. Ulf Silvander, är du kvar? Har du någon kommentar på friluftsorganisationerna och det digitala friluftslivet? Kunde vara spännande att höra. Så, men medan du samlar dig så kan vi prata om annat. Där kommer Ulf. Ska vi se. Och Johnny undrar vad jag hittar. Johnny frågar om man fick lägga ut chatten i ett annat sammanhang. Du kommer få länken till inspelningen sen, Johnny. Så att imorgon kanske eller något sånt där. Alternativt kan du länka till den här sidan som heter, ska vi se om den ligger kvar där. Den här kan du ju egentligen länka till och säga att inspelningen finns eller kommer dit sen. Innan vi slutar så hade jag några länkar som jag har delat med mig av till dig. Precis, just det. Du kan väl berätta om dem. De ligger på högersidan nu. Sen på sista sidan vi kommer till så kommer ni att kunna titta närmare på den länken. Och det finns även Anders presentation samt en informationsbroschyr om geocaching att ladda ner. Men du får gärna, om du har kommentarer om länkarna kan du ju ta det. Alltså den första länken den går ju till turfsidan som kan vara intressant att titta på. Den andra länken den går ju till geocaching.com där man måste registrera sitt konto för att kunna ta del av de här koordinaterna som ligger ute. Det är gratis att skaffa konto. När man har hållit på ett tag så kanske man upptäcker att man vill ha lite mer och då finns det möjligheter att köpa sig ett premiummedlemskap, men den initiala kostnaden är gratis. Nästa länk går ju till den här geocaching.se, den svenska geocachingföreningen, intresseföreningen för geocaching. Där finns jättemycket bra information på svenska om hur man geocachar och lite så. Det finns ett stort forumdel som man kan gå in och bläddra i och söka svar när man stöter på frågor och lite grann så här, vad tycker reviewerna om olika saker? Vilka är reviewers? Alltså, hur får man gömma? Det finns flera kapitel eller delningar där om liksom GPSer. Vilken GPS ska jag välja? Vilken telefon är bättre än den andra? Mycket sån teknisk information där. Sen har vi den här statistiksidan. Projekt GC heter den. Det är en svensk kille som har utvecklat där man kan få fram hur mycket statistik som helst. Och där kan man se till att man kan alltid ta fram statistik på att man är bättre än någon annan på någonting. Så att, man jagar lite statistik som geocachare. Antal dagar man hittar cachare i rad eller månader i rad eller kommuner i landet eller så vidare. På den här nybörjarinfo om geocaching finns det en liten film som går att få på svenska. Som Groundspeak har gjort själva. Som handlar lite om hur och varför. Och sen så kom det ut nu här. Såg jag Xnote app och Teknikens hus. De här länkarna som har delats ut i forumet har kommit ut här också. Ja, jag la till några snabbt där som jag tror. Det kanske var fler som borde finnas där. Så tar jag tid att gå igenom de här länkarna. Och läsa lite mer om de här. Absolut. Alternativen. Bra. Ulf svarade på min fråga i chatten. Ni kan läsa det. Men att det inte händer så mycket. Men att man kan väl anta att det här fortfarande är relativt nytt. Och det är trots allt inte riktigt det traditionella friluftslivet. Man har redan fullt upp med det man gör. Min tolkning av det är så. Och det är kanske det som gör att man vinner nya personer in i friluftslivet med de här aktiviteterna. Så att vi får och säkert se en utveckling in vad det lider. Ja, men precis.
Jag skulle gärna se att Ulf, citat Ulf, jag skulle gärna se nya aktiviteter komma till med digitala hjälpmedel så att det vi talar om här, som vi talar om här idag. Ja, spännande. Kanske blir en aktivitet på tankesmedjan för friluftsliv nästa år. Vem vet? Det digitala friluftslivet. Nu är klockan faktiskt precis 12:30, vilket är då vi ska sluta. Jättestort tack Anders för att du delade med dig av din kunskap och erfarenhet runt det här. Tack för att jag fick möjlighet. Jättestort tack till alla. Ja, absolut. Och tack för alla ni som kom hit. Och jag hoppas också att de som ser den här inspelningen i efterhand har glädje av det. Bengt, du får gärna lägga ut min e-postadress ifall att det är någon som har frågor. Får de ställa till mig. Anders.rosenqvist@gmail.com. Japp. Jag lägger med den. Alla som är med här och även de som anmäldes för att få inspelningen kommer få ett mail av mig förmodligen imorgon med länken till inspelningen. Och se om jag kan också se till att lägga i de här länkarna till olika grejer som finns här. Och då skriver jag även Anders mailadress så att ni kan kontakta honom om ni har fler frågor än vad ni lyckades få besvarat här. Men som sagt, nu kommer vi till avslutningssidan där ni då har tillgång till länkarna och även de här digitala dokumenten som ni kan ladda ner, bland annat Anders presentation. Dessutom information om nästa SSMV som handlar om podcast. Dock måste jag varna om att datumet för den har jag inte fått bekräftat, så det är inte alls säkert att det är 24 som det står, men det kommer vara veckan efter midsommar i alla fall, det är jag ganska säker på. Men tills dess då, tack så mycket allihopa och så ses vi vid ett annat tillfälle, hoppas jag. Hej då! Hej då!